först och främst, Kevin, grattis. Det såg ut att vara väldigt känslosamt för dig när slutsignalen gick. Ja, absolut. Det var en ganska stor tryck där på ett par sista minuterna, och att få höra klockan slå och att vi vinner matchen, så förstås är det många känslor som går igenom kroppen. Och kan du beskriva känslorna då nu när ni är klara för final? Just nu så är man ganska, det känns ganska tomt faktiskt att matchen slutar för 5 minuter sedan, någonting sånt, så jag ska sitta ner och andas djupt och njuta av stunden, och så ska vi vinna en match till. Ja, och din insats är ju helt otrolig. Alltså, minns du ens vad du höll på med där? Ja, jag kände mig ganska bra faktiskt, och det var inte mycket som man kommer ihåg efter en sån där match. Man var ganska in the zone där, men det där, jag är så glad att vi kunde vinna matchen, och så nöjd hur vi spelade ikväll. Ja, och 2011 var ju senaste gången Finland vann en guldmedalj, och det var här i Slovakien. Är det dags att återupprepa den bedriften? Absolut, det ska vi göra. Tack så mycket. Det pratas mycket om Miracle on Ice, kopia, vad säger du om det? Ja, jag vet inte vad det pratas om, men Förstås är det en fin väg vi har kommit hittills, men vi har hela tiden genom hela turneringen litat på oss, och vi vet att så där som vi spelar så har vi chans att vinna vem som helst. Vad säger du om era fans idag? Otroligt, otroligt. Det var en väldigt, väldigt hårt tryck och bra stämning i hallen genom hela matchen, så det är riktigt stor nöje att få stå där. Inte svårt att ladda om till imorgon? Vad sa du? Inte svårt att ladda om till imorgon? Nej, absolut inte. Det är så matcher som man har dömt om sen man var en liten pojke, så det där. Hoppas vi får ännu en vinst till. En sista fråga. Hur mycket vätska tappar du och hur återhämtar du det till imorgon? Ja, försöka äta så mycket som möjligt. Dricka sportdryck och sånt, och lite slappna av ikväll och se vad imorgon hämtar.